Hey, jag heter Carina Rech och ska berätta om utställningen Harriet Backa som visas just nu här på Nationalmuseum till och med den 18 augusti. Harriet Backa var en av Norges och Nordens mest betydande konstnärer vid sekelskiftet 1900. Under en tid där kvinnors roll i samhället förändrades radikalt erövrade Harriet Backa en central plats på konstfältet. I utställningen visar vi över 80 verk av Harriet Backa. Stilsamma interiörer, inkännande porträtt, somriga landskap, färgstarka stilleben. I dessa målningar möter vi en hel värld, det borgerliga hemmet och kvinnors vardag, allmogeinteriörer, livet på landsbygden, kyrkan och dess ritualer och sist men inte minst Backas egen ateljémiljö. Harriet Backa skildrade på ett känsligt sätt den egna samtidens rum och människorna i dem. Hennes målningar är likt fönster till en svunnen tid. Stig in i Harriet Backas färg- och ljusskimrande värld. Välkommen till Nationalmuseum.